Hej, jag heter Jakob Dexe och jag är samordnare för Engaging Privacy-spåren på internetdagarna. Tillsammans med Internet Society Sverige, Open Knowledge Sverige, IIS och DFRI så anordnar vi spår där du får jobba med integritetsfrågorna och ta med dig konkreta experiment att utföra hemma. Vilka val gör man när man behandlar personuppgifter på olika sätt? Det kan handla om marknadsföringsavdelningen, kundtjänsten, IT-avdelningen eller alla andra delar av företag och myndigheter som på något sätt behandlar personuppgifter. Vilka val gör man? Vilka val borde man göra? Vi vill att du som äger verksamheten, du som jobbar med personuppgifterna och du som är intresserad av integritetsfrågorna samlas, träffas och diskuterar och tar med er experiment hem som ni kan utföra i er verksamhet för att skapa en bättre integritetsmiljö i Sverige. Välkomna till Internetdagarna!